I barnet så möter Oddvold Vårgårda lördag alltså på hemmaplan och ska om en liten stund genomföra sista träningspasset inför den matchen på Rimmersvallens A-plan. I höstupptakten blev det seger med 4-1 mot Åmål. Vad har du att säga om den matchen, Rickard Nilsson? Ja, en ganska rufsig match om man säger så då. Åmål spelar väl på ett sätt som kanske inte så många andra lag gör i serien. De spelar i stort sett man-man över hela planen. Och, på en ganska hård och studsig plan gjorde det väldigt svårt för oss i första halvlek. Men som sagt, när de fick en utvisad så faller ju lite deras plan och vi får spela vårt spel. Och kunde väl få en ganska komfortabelt vinna till slut. Ja, jag har sett att det har varit många spelare på träningarna här i veckan. Det måste väl vara positivt att ha i stort sett alla med på passen. Ja, vi har varit en 22 spelare, i alla fall 22 utspelare i stort sett varje träning. Ja, inte mindre än 20 någon träning kanske, men det är klart att det är positivt att alla är med och kämpar om platserna. Och det känns också som att konkurrensen om platserna i startelvan, den är väldigt tuff. Stentuff, så är det ju när vi har 20-22 man där man egentligen kan lotta positioner och det får gå på dagsform och kanske lite också vilket motstånd vi möter. Och det är klart att det är ingenting jag klagar på att kunna ha den liksom. Idag så står vi med 3 segrar på de 3 första matcherna. Vad är du mest nöjd med i laget så här långt? Defensiven måste jag säga att jag har släppt till 2 mål. Det ser jag som otroligt viktigt. Och dels när vi hade försäsongen som vi hade de första matcherna där vi släppte otroligt mycket mål. Så känns det skönt att kunna... Vi har släppt in 2 straffar på de 8 senaste. Ja, det är ju fantastiskt bra resultat. Imorgon så kommer det att bli en stekande het dag. Hur påverkar det laget och även matchningen av det? Ja, alltså det... Jag menar, vad det än är för förutsättningar så tycker jag det är till våran fördel. Så att det får gärna vara varmt och det får gärna vara sol, det spelar inte så stor roll, utan det är klart, det blir extra jobbigt då, men vi får försöka vara lite lugnare med bollen och ta kloka beslut. Vi ska möta Vårgårda då, som på förhand har pickats ut som en av seriefavoriterna. De har inlett med en seger och 2 förluster. Vad har du att säga om det som väntar oss? Vårgårda är ett bra lag, såg de mot Grebbestad där de oförtjänt fick 0 poäng på hemmaplan faktiskt. Offensivt är de ju otroligt, otroligt vassa och där måste vi vara 100% fokuserade för att det inte ska rinna där bak. Och så till sist då, hur är läget i truppen gällande skador och eventuell annan bortavaro? Vi har någon spelare som har varit sjuk ett par dagar i början på veckan, men annars så är alla med och kör. Då får du lite huvudbry tills imorgon då? Ja, det här är den jobbigaste uttagningen på de 7 åren jag har varit tränare. Okej. Ja, man säger ju att det är positivt så vi får hoppas att du ser det så med. Allt är positivt. Ja, det är bra Rickard. Tack så mycket och lycka till. Tack.